Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Då är det alltså vittnesförhör med Maria Bramsgård, och åklagaren åberopar ju det här vittnet och börjar ställa frågor. Varsågod. Tack. Ja, jag tänkte att du helt enkelt själv kunde berätta om dina iakttagelser, och då är intresserad av kvällen här den 20 januari på Vantagevägen 278. Det var bara lite före klockan 6 så stod jag och hängde tvätt i ett sovrum, och då vette det fönstret mot den byggnaden. Så jag stod där liksom och hängde, och så ser jag att det är någon slags aktivitet i trapphuset, i huset mitt emot. Och det är mörkt ute, och det här är liksom ett vitmålat trapphus som är upplyst, så att man ser liksom när någon rör sig där, och det är fönster också. Okay. Och då är det fönster på trappavsatserna, liksom mellan planen. Jag fattar. Så här. Ja. Så jag ser att det är två personer som rör sig där. Jag tänker att det är några som håller på och leker först. Men då tänker jag att det är lite konstigt. Jag har aldrig sett det förut. Så jag sätter mig och tittar. Och då så stannar de på det som blir liksom det tredje fönstret ovanför porten. Alltså på själva trappavsatserna då. Och så ser jag hur det är två personer som jag upplever som unga, liksom. Yngre tonåringar eller tonåringar sådär. Eller liksom, ah. Som står med ryggarna emot mig. Och står liksom framåtlutade så här och gräver, man ska säga, i någonting. Och jag tänker, har de tappat ut någonting på golvet? Så här? För att jag ser ju inte på golvet, utan jag undrar vad det är. Men sen efter de gör så ett tag, och sen så går den ena upp för trappan liksom, från den här trappavsatsen, och så upp mot nästa våningsplan. Går upp så. Då försvinner den personen ur mitt synfält. Den andra står kvar, och då ser jag att den tar upp telefonen och fotar eller filmar liksom. Det är ja, så här. Och sen så är det, pågår det liksom lite tag. Och sen går den personen som har stått i trappen ner. Och de böjer sig upp så här, liksom tar upp någonting. Någonting svart, jag vet inte riktigt exakt vad det är. Kan vara en svart väska eller någonting så här. Liksom skopar upp det. Och sen springer båda två upp förbi det våningsplanet. Förbi nästa våningsplan. Och sen upp som jag tolkar till vinden på det huset. Och då ser jag liksom fötter och ben som springer upp dit. Och då tycker jag att det är lite konstigt så här. Jag har aldrig sett någon springer upp så där. Och sen ser jag inte dem någon mer, men jag stannar kvar vid fönstret för jag tänk att det är märkligt det här. Och sen börjar det släckas i trapphuset nerifrån, för det är väl rörelsedetektorer där. Och sen när det har släckts då hela vägen så här tills det släcks högst upp, precis när det släcks, så springer det de här två personerna ner igen då, förbi det som är högsta våningsplanet och sen ner till nästa då, våningsplan. Och den ena springer före sen, och nästan, ja, men som när jag ser den igen så backar den liksom lite ner så här igen. Och hör mobilen. Och sen så hör jag som dunkar liksom. Många dunkar. Dova. Och ser liksom någon form. Det är svårt att beskriva. Jag vet inte om man ska säga ljussken eller alltså någon form utav så här liksom något ljusfenomen. Och den där personen som har sprungit först lite halvt baklänges springer ner eller som har stått där och sen ner till den där trappavsatsen igen där de stod och liksom rotade runt innan. Och då kommer den andra personen också ner dit. Och då ser jag att den personen har liksom ett svart föremål i handen på trappavsatsen då när de är där.
och som liksom lyfter det över räcket för att springa ner. Och sen prime, ser det typ 45 centimeter från handen och framåt. Och kanske sådär tjockt. Och liksom tar och tar ner det, och då springer den så att det har det neråt så här längs med kroppen. Och då ringer jag till 112. Och sen så ser jag att de springer ner och håller, liksom ser vi porten där, kollar vi porten. Och då kommer ingen ut där, det vet jag. Och medan jag pratar med 112 så kommer polisen efter ett tag. Jag ser, alltså efter någon minut kanske eller någonting som jag pratat med dem, då börjar jag ju se att andra personer i det huset ringer. De i den lägenheten öppnar fönstret och tittar ut och ringer också och så. Och sen när polisen är där, då säger de på 112 att jag ska gå ner och prata med dem. Och då gör jag ju det. Och du har uppsikt under, eller av montagevägen 178 och den porten. Vad är din uppfattning att de tog vägen någonstans efter? De kom inte ut på montagevägen, det är jag 100% säker på. För att jag hade koll på den porten hela tiden. Under tiden så kom det, innan polisen kom så kom det en buss också. Med en kvinna som, eller det kom fler som hoppade av, men det var en kvinna som gick in i porten. Från att det här hände och innan polisen kom så var det en kvinna som gick in i porten. Och det sa jag till dem också på 112, för blev jag orolig att de skulle stöta ihop. Okay. För jag vet inte hur det huset ser ut. Så jag tänkte att de kanske var kvar där inne. Och har du någon tidsuppfattning mellan det att du ser den här kvinnan gå in kontra att du såg de här killarna gå tillbaka ner med det här föremålet som du beskrev? Vad kan det ha tagit mellan de två liksom, iakttagelserna? Det är några minuter. Alltså det kan ju vara någon minut där. Alltså jag ringde 112 precis typ när de sprang i trappen. Och sen så sa jag ju till dem i telefonen när kvinnan kom. Just det. Och du beskrev ju här inledningsvis att du sa att det var liksom rörelse eller aktivitet där som du reagerade på. Och du beskrev ju att de hade rotat runt i något. Kan du beskriva den här aktiviteten något mer? Var det någonting annat i den här aktiviteten som de gjorde utöver det? De stod där och höll på liksom och rota i någonting. Alltså de stod framåtböjda och så reste de sig upp lite och stod de framåtböjda igen. Och liksom... Jag trodde de samlade ihop någonting. Alltså sådär. Och var lite... Min tolkning var att de var lite uppspel... Eller man ska säga att det var... Jag trodde att det skulle vara... något sådär bus eller prank. Alltså något sånt liksom. Det var den. Ja. Jag fattar. Och under hur lång tid skulle du säga att du iakttog dem i det här trapphuset? Hur länge såg du att de var där ungefär? Det var några minuter som jag såg dem. Det är svårt. Det kan ha varit runt kanske någon minut i sex eller någonting sånt där. Och sen så 5:05. Så det är någonstans där. Och vad var din tanke att det här föremålet var för någonting? Alltså i och med att jag hade hört de här dunkarna, då tolkade jag det som ett vapen. Ett gevär. Och uppfattade du någonting kring hur de här personerna var klädda? Ja, de hade svarta kläder. Den ena var lite längre än den andra. Jag såg dem ju mest bakifrån. Och den som sen gick upp, den som inte filmade utan gick upp i trappen, den hade en lite längre svart jacka på sig. Så gick kanske lite ner över en bit ner så. Och svarta byxor, alltså så. Och sen så uppfattade jag att det var någonting på huvudet liksom. Lite svårt att säga vad det var. Och den andra var lite kortare och hade en lite kortare jacka på sig. Också svarta kläder. Är det någonting mer du vill tillägga? För jag tycker att du har berättat så att jag känner mig nöjd. Men om det är någonting mer du vill tillägga som du tycker är viktigt att det kommer fram, så får du gärna säga det. Nej, jag tror inte det. Nej. Du är nöjd, så tack. Primecrime.se.